Hallå! Efter förra årets succé där vi testade 5 olika jobb så har det återigen blivit dags att ge sig ut på arbetsmarknaden igen. Vi fick jättemånga fina kommentarer från er som tittat som gärna ville se en ny säsong med nya jobb att testa. Vi frågade Svenskt Näringsliv om de var sugna på en ny omgång jobbtestande. Och självklart så tyckte Svenskt Näringsliv att det var en skitbra idé. Just tack vare all den positiva feedback som ni gett oss bland kommentarerna. Och just därför vill vi inkludera er i den nya säsongen. Hade ni varit sugna på att hänga med oss ut och testa jobb? Vi har 4 nya jobb som ska testas och därför behöver vi ha 4 sköna personer som hänger med oss ut. Är du en skåning som är över 18 och vill prova på att jobba med ett jobb som du kanske aldrig provat annars? Då har du chansen nu. Skicka ett mail till oss där du skriver vad du heter, hur gammal du är, var i Skåne du bor, vad du jobbar med just nu eller vad kanske du pluggar till eller vad du skulle vilja jobba med. Mailadressen finns högst upp i beskrivningen till videon. Hoppas ni är taggade för att få igång jobbtestarsuget igen. Så tycker vi att vi tittar på highlights från första säsongen av Team Modernity testar jobb. Du såg direkt vad du har för fisk eller? Ja, det är fisk. Vad var det för fisk? Kolja. Oh yes! En av de bästa grejerna med vad jag köpt tror jag är att man får smaka. Det var sista löken. Oh jävlar! Blir inte mallig nu. Nej. Hur känns det så här första dagen på ett nytt jobb? Man är alltid lite osäker. Vad fan går vi in? Så numreringen är inte så jävla mycket prylar alltså. Man blir helt yr. Får man hälsa? Ja visst, hälsa på. Kör hot. Hej Simon. Nöjd? Tack. Tack. Vi kan börja med att ta en totten. Ta va? En låda. Vi kallar dem för totten. Var du inte klar precis? Alltså det var ju 36 bilar i varje. Jag har bara lagt 32. Första dagen, man kan ju inte förvänta sig att man ska göra allting rätt hela tiden. Utan det var, jag har lagt i 32 bilar istället för 36. Nu är alla bilar slut och de är klara. 36 i varje, 12 lådor. Jag är extremt imponerad av Tims prestationer. Det känns som Timman var extremt spänvan alltså. Det känns som nu kan man bara ge upp. Nu kan man bara ge upp. Då är jag med lite surdegsbröd. Mest är det bullar faktiskt. Vi börjar med lite surdegsbullar. Brukar du tvätta händerna Tim? Vad sa du? Tack. Känns bra. Där behöver du inte filma när jag korrigerar hans arbete. Det är sånt som går bort i redigeringen. Vad är det som händer här Tim? Ja, det korrigeras efter... Bullarna photoshopas. Ja, så skulle man kunna uttrycka det. Då stänger jag av larmet. Det var ungen. Nej! 150 plus 15, 170... Nej. Nej, jag är så dålig på matte alltså. 165 plus 6. 171, ja. 171 med max. Ja. 1. Och så nolla. En nolla här. Och sen grön. Man hör där inne. När prylarna sen har blivit tillverkade i verkstaden som vi har varit på under dagen tas de ut på plats för montering. Till exempel här på Savoy. Är det sommar eller november? Mycket mer sommar än så här blir det inte i Malmö faktiskt. We'll be right back.
Sådär, är du sugen på att prova jobba med oss? Du är över 18, du bor i Skåne. Se dig till att dra ett mail till oss. All information finns i beskrivningen. Så kanske vi kan jobba ihop en dag, nu i sommar. Vi hörs. Glöm inte att likea, prenumerera och allt sånt här också.